egentligen så var det redan att Sangre slog mig samma dag som de åkte ur egentligen, att det skulle vara en ganska rolig grej egentligen, mer en tanke. Sen så har jag ju min dotter boende i Västerås, så ville komma lite närmare henne så att det skulle fungera lite bättre för alla egentligen. Och sen så pratade jag med Mats och varit väldigt tryggad och taggad av deras planer framöver. Och så tillfället var det bästa alternativet för mig. För mig känns det som att du är lite för duktig för Division 1, om ni alla Division 1 spelar det. Ursäkta, men alltså det är så bra, så skulle ju lätt kunna spela i minst allsvenskan. Ja, jag har ju spelat där i 12 år, så det vet jag att jag klarar av, så det är ju inga problem. Men jag har aldrig spelat i Division 1, och samtidigt skulle det bli kul att testa på något nytt också. Och samt vara med på själva resan här som vi har startat nu med SSK. En stor anledning till att jag gick dit var att jag blev med och bidra till att de kommer tillbaka till allsvenskan igen, absolut. Nu kommer du få besöka såna här fantastiska hallar som är tiar på nu här, och det är liksom lite mindre ställen än vad du var vid. Har du tänkt dig så? Ja, det, jo, men det är jag. Många skulle ju rygga lite sådär inför det faktumet, men inte du. Jo, det får bli en omställning, absolut. Men när vi kommer träna på kvällstid också, det har jag inte gjort heller på ja, väldigt många år. Så det är klart att det kommer bli en omställning med mindre hallar och sådär att spela in. Det är fortfarande samma sport och samma regler som gäller, så det är liksom vilken hall man spelar, det ska inte spela någon större roll. Liksom. Det är samma sport och vi har samma mål som hur ut av, så det ska bara bli kul. Det spelar ingen roll för inspirationen alltså? Ja, det finns absolut. Jag känner mig nästan mer inspirerad än jag gjort på länge för att starta upp den här säsongen. Nu har jag ett mål framför mig som jag vill uppnå. Det gäller att träna hårt och vara väl förberedd för säsongen som kommer. För det kommer en lång väg att vandra och väldigt många tuffa matcher för oss. Just den här serien som SSK kommer att spela i, den är lite känd för att vara lite lättare inom situationstecken. Och att det sen blir problem då när man kommer till de här hopslagningarna där man får möta lag som har gått en mycket tuffare serie mot bättre lag. Vad känner du inför det? Hur ska ni liksom möta det problemet? Jag vet inte riktigt hur bra varje serie är som jag aldrig har stött på Division 1 egentligen. Men alltså, vi är ett helt nytt lag. Jag har ju två spelare kvar från i fjol som spelade i fjol. Så det kommer ju ta tid att bygga ihop och få ihop alla bitar. Så förhoppningsvis så blir det topp 4 före jul. Och successivt hela tiden, varje vecka, varje månad blir det lite bättre. Och det är meningen att efter jul ska jag vara som bäst. Och sen i mars-april ska alltså det bästa hockey. Det är det som får bli målsättningen, att hela tiden ska bli bättre. Liksom. Så, både supportrar och småsor och allting får ha lite tålamod med lagbygget. Det är ett väldigt ungt lag och som sagt, det är väldigt många nya. Så, det kommer ta tid, men vi kommer jobba stenhårt för att bli bättre varje vecka. Det låter som du kan ta det som att ni kan använda det som är bra grejer och att ni nya som behöver jobba ihop er, så får ni inte det problemet att ni har det för lätt och sen plötsligt med som man tuffar i lag. Nej, men som sagt så vet jag inte vad standarden är. Liksom, vi kommer gå in som vanligt för att vinna varenda match och sen vi kan stå på andra sidan är ganska oviktigt i början. Vi tränar hårt och jobbar för att få ihop ett bra spel och en bra sammanhållning i gruppen, så är det lite skitsamma vilka vi möter. Liksom vi kommer ändå ha ett mål fram till jul och kommer att ha fyra bästa. Så det är det som gäller. Så vi behöver liksom inte, det är ingen liksom katastrof om du inte vinner serien eller kommer tvåa. Liksom. Det kan komma fyra. Så det är fortfarande samma grej. Liksom. Så jag tror inte att det kommer vara något problem alls faktiskt. Man kan ju faktiskt spela på att ni ska gå obesegrade genom hela säsongen. Det är några som har gjort det. Ja, jag hörde några rykten om det, att det fanns något sånt trots, men det känns ganska ointressant för mig. Det är topp 4 som gäller för att gå vidare till allettan som det heter som gäller. Liksom. Så, hur den vägen är, om det kommer bli krokig och krånglig, det vet jag inte, men det är det som gäller. Du var ju en ledande spelare även i Mora, även vid sidan av isen, tänker jag. Hur mycket
kan du tillföra där också? För det lär väl bli du som blir lite nästa år i gänget, antar jag. Ja, jag är rejält gubbe i det här laget. Jag hoppas att, att Robban Karlsson fortsätter på något vid min sida lite grann. Men nej, men det är ett ungt lag. Det är många talangfulla spelare. Så jag har varit med ett tag och spelat ganska mycket på en hyfsad nivå. Så det är klart att, jag kommer få dra ett stort last. Så vid sidan av plan nu är erfarenhet sånt där, absolut. Men det ska bli kul och det vill jag ta. Vad tror du är viktigast då för dig och det jobbet du kan göra för att det ska funka det här nu? Att mina dagliga vanor är 100%iga, att jag föregår med gott exempel i allting, träning, matchförberedelser och hela kit liksom, så att jag kanske drar, ställer mig först och de andra vill hänga på liksom. Det är absolut det som gäller. Hörru, apropå Robban där, vad tror du då? Finns det någon möjlighet att han blir kvar? Jag vet inte. Jag känner inte Robban personligen så. Jag vet ju självklart vem det är. Men min förhoppning är absolut att han stannar kvar. Jag tycker att det är en så pass stor ikon i SSK. Jag tycker inte att han är värd att åka ur sin sista säsong i Södertälje. Jag tycker han är värd bättre. Men som sagt, jag vet inte vad han har för planer och sådär. Men jag hoppas ju att han stannar kvar och är med på den här resan, absolut. Du har inte försökt köra någon operation övertalning? Jag har faktiskt skrivit till honom en gång och sagt att jag väldigt gärna ser han stanna kvar i klubben på den här resan. Det har jag gjort. Men jag fick det ett svar då? Nej, men att det inte var så omöjligt då att han funderar på framtiden. Så vi får se. Vad skulle det betyda, tror du, om en sån som han stannade? Vad skulle det betyda för laget? Nej, men oerhört mycket. Det är som sagt en karaktärsspelare utan dess like och en klubbikon som har spelat mest matcher i hela föreningen, tror jag. Så det är klart att det är mer respekt och framförallt för de yngre killarna. Och det är en kille som tränar stenhårt också, så det hade varit jätteviktigt. Jag hörde att du hade försökt övertala Mattias Bäck också, men det tror jag att det är lite svårare, va? Ja, men självklart. Jag spelar med Mattias i både AIK och Mora och vi har spelat tillsammans mycket. Så alltid haft bra kemi. Så där är väl självklart att vela. Men jag förstår Mattias som han vill ut och se sig om i världen också. Det låter som att det blir utlandet för honom. Nu har ju inte du så jättebra koll såklart på de här spelarna eftersom du inte har spelat med dem. Men jag tror så här långt av det du har hört då, vad tycker du att man ska kunna förvänta sig av det här laget? Det har tagit en väldigt duktig och erfaren tränare i Mats Valtin som kommer bygga det här laget från grunden. Vi kommer träna väldigt hårt och alla som är med i den här gruppen vill någonting med sin ishockey, vill bli bättre. Det är absolut en intressant grupp, så jag tror det kommer bli skitbra. För ett problem förra året var just att det var väldigt många nya spelare även då. Vad har du något bra recept där? För man snabbt får ihop gruppen. Nej, men ett recept bara för att få ihop gruppen, det är att man tränar tillsammans mycket, omgås mycket och framförallt att man köper sina roller man blir tilldelade och liksom, det är liksom A och O i det hela. Så det är kanske hade lite många kockar som vill lite samma sak i fjol och då kan det bli strul. Ja, det var ingen som hade att roll överhuvudtaget, kändes det. Alla hade samma roll. Ja, men så är det ju. Och, nej, men det är A och O. Att, oavsett vad du tillgör för roll så gör den till 100% för att laget ska bli så bra som möjligt. Och komma dit så att alla köper sin roll till 100% och jobbar för varann och offrar sig för varann. Så då kan man utsätta vad som helst egentligen. Det är inte lätt, men det är, de som kommer dit lyckas oftast också. Det låter i alla fall onekligen som en intressant grupp och alla tränare krigar stenhårt på träningarna här nu. Så det är väldigt bra go i gruppen redan nu på försäsongen, så det är bara kul. Vad tror du, det här med att man kommer träna på kvällarna istället för, vad blir det för skillnad där då, tror du? Det är väl ingen speciell skillnad egentligen. Folk kommer jobba, folk kommer gå i skola, så det kanske är bra för SSK i grunden nu och där man träffar lite som juniorer och ungdomslag också i rinken, att man blir lite mer tajt som förening, kanske är bara positivt för Södertälje idag liksom, och starta om lite grann. Så det har nog ingen som helst betydelse, tror jag.
Och sen sist får du berätta också för de SSK-fans som inte har så jättebra koll på dig. Vad är du för person, tycker du själv? Du ska beskriva det. Lugn och fin dalmas. Som väldigt chill utanför plan, men nästan tvärtom på plan. Kanske. Jag tänkte säga lugn och fin. Du har ganska mycket temperament i alla fall. Ja, men på plan har jag det. Men utanför är jag ganska lugn faktiskt. Men, på plan handlar det om att vinna. Och, så att om någon ställer sig i vägen för det så kan det bli ganska grinigt. Men jag har hjälpt mig mycket på vägen i min hockey också. En stor del av mig. Kommer du jobba själv förresten? Vid sidan av det är möjligt. Det är möjligt att jag kommer göra. Inte någonting klart än, men det får vi se. Vad lutar du åt i sådana fall för typ av jobb? Nej, det får vi se. Ingenting som är sådär spikat eller klart än. Det får se. Jag är ju borta och tränar på veckorna nu. Sen tränar vi en vecka till den efter midsommar. Sen är det semester i juli. Så jag inte gör någonting innan det i alla fall.